uppgift nummer 24. Av hela jordens befolkning bodde år 2010 cirka 1,3 promille. Så om jag ska bara använda 1,3 promille i decimal form, så har vi 1,3 dividerat med 1000, det är promille, så har vi 1, 2, 3, så har vi 0,0013. Och det är hela jorden. Okay. Både i Sverige. Så Sveriges befolkning är 0,0013 för hela jorden. Jag säger G. Okay. Av de som bodde i Europa bodde cirka 1,3%. I Sverige så 1,3% i decimal form är 0,013. Så Sveriges befolkning är 0,013 av Europas befolkning. Hur stor andel av befolkningen bodde i Europa? Så vi ska titta på Europa E. Men ser ni att S är lika med S, alltså S är lika med S. Bägge två är ju i Sverige. Så om vi tar 0,013 av Europas befolkning är lika med 0,0013 av jordens befolkning. Så om vi ska dividera båda led med 0,013, 0,013. Så E är lika med, så har vi 1, 2, 3, 1, 2, 3, så har vi 1,3, dividerat med 13, och så har vi att det här är en tiondel, G, eller 0,1 av hela jordens befolkning. Så kan vi säga att svar där, kan vi säga att det är 10% av jordens, hela jordens befolkning.